Det känns det bra att ha en norrlänning som sista passet? Nej, jag ska hålla tempo faktiskt. Som rektor är jag ju bara väldigt glad över att ni är här överhuvudtaget. Det här är sista passet, annars ett litet dilemma. Det här pratade jag om i förmiddags. Var det någon som inte var här i förmiddags? Hörde första passet? Det var några, ja. Det som jag har sagt ska man ha med sig. Och återigen, frågan är, prova det här manuellt. Prova det här analogt, som vi visar nu för er. Första steget togs 2008. Långt länge sedan. Vi har data som är uppdaterat och många administratörer jobbar med och som finns i någon form av adminregister. Det här finns hos alla huvudmän i någon form. Mindre skola kanske kör någon Excel-variant eller något. Men i huvudsak finns det två stora leverantörer som har marknaden på den här fronten. Och när vi lyckades med den här lilla sträcken som är mellan adminregister och datacentral, det var då det lossnade ordentligt. Och det är det här som är huvudfrågan. När man har tillgång till grunddata, då kan innovationen komma. Före det kan man prata sig blå och försöka piska fram innovation. Men det kommer att vara fruktansvärt svårt att få skolor att bli innovativa. För man får hålla på med dubbellagring, försöka uppdatera information på flera ställen. Och det funkar inte. Hur engagerad man är i början, så räcker det med att elever byter grupper eller flyttar därifrån. Eller man behöver göra kontroller som märker att vi kommer inte orka underhålla det här. I synnerhet när det redan finns personal som håller de här listorna uppdaterade. Med det sagt, datacentralen finns hos Kramfors kommun och ägs av oss. Sen har vi byggt tjänster. En av dem kommer ni se. Det är den väsentliga som resten byggs på. Där ska överlämningar ske. Det här låg vi långt före lagstiftningen och betänkande med. Vi förstod att överlämningar funkar inte riktigt som det är. Sen kom ju betänkande i somras om att informationskrav finns nu mellan skolformerna och inom skolan. Men kanske viktigast av allt, Skolinspektionens rapport för den 4 veckor sedan nu, som bekräftar bilden av att det här sköts inte proffsigt. Man kan skriva saker som någon är en drama queen eller bråkstak eller något sånt i överlämningarna. Och ja, så här ser det ut när vi låter alla göra lite som de vill. Men styr man med digitalisering så kan man kanske få en beteendeförändring kring det. Personal rapporterar in ärenden i det här. Elever och vårdnadshavare får i första hand aviseringar från systemet. Vi ska hålla inloggning borta så länge det går. Får vi se hur mycket systemet växer och vad vi kan göra. Och sen myndigheter. Den här ska vara extra stor och tydlig. För jag vill att det ska synas att vi har datacentral, men man fortsätter att skicka kuvert till oss från myndigheterna. Och kräver att en administratör ska titta i en skärm och skriva samma sak i en annan skärm. I bästa fall kan man kopiera och klistra in. Men det går inte heller med alla låsta Excel-filer som kommer. Så ibland handlar det faktiskt om att göra rad för rad till och med. Visst känns det positivt? Ja. Det här är första versionen. Den är lite förändrad nu, men här förstår man i alla fall vad det handlar om. Högst upp är det då att vi har hittat eleven. Och nu ska vi dokumentera vad som har hänt för den här eleven. Att dokumentera saker är något som är bekymmersamt. Det är det. Idag sköts det i Word, Excel, post-it-lappar, manuellt, i korridoren. När man går förbi någon säger du, Pelle kom inte till lektion idag, så går man förbi. Så ser det ut. Mobilsvar till rektorn eller hos kuratorn. Vi har inget enhetligt system för att sköta det här. Och det är en arbetsmiljöfråga. Först och främst behöver man kartlägga vad är det för något vi ska dokumentera och varför. Hänvisning till lagstiftning ska finnas där. Inte hitta på egna grejer. Som ni ser där under typ så står det inte ordning och reda. Utan det hörs bara i politiska debatter. Här, lagstiftning, är det trygghetsstudiero eller lika behandling? I de allra flesta fall. Och det är så här vi måste kunna proffsa till det för att kunna överlämna information från en skola till en annan. När man har kartlagt det här kan ni gärna prova på närmaste skola om ni vill skrämma en rektor. Vad är det för något ni dokumenterar och varför? Vilken hänvisning till vilken paragraf? Och det här är saker som kräver väldigt mycket jobb på respektive skola att ta fram. Men det här kan vi göra faktiskt tillsammans. Sedan anger man prioritet. Det här har vi lärt oss bara genom lilla tiden som vi har använt det här drygt ett läsår. Så har vi lärt oss vad som är hög prio och vad som är medel.
och få någon sorts kollegial samsyn kring det. Aviseringskanaler, e-post och sms just nu, men vi har något på gång som är det här personliga lådan som man kan ha och som kan vara säkerställt att det kallas för min post om jag inte har fel. Som vi försöker implementera med hjälp av kommunen. Och det gör också en stor skillnad när det gäller identifiering och säkerställande. Om det händer ens barn någonting kan man få en avisering dit som är identitetssäkrat. Vilka ska få aviseringar? Vi har också lagt till förutom det här undervisande lärare. Istället för att logga in i olika system, klistra in det här i Outlook eller något mailprogram och skicka ut, vilket vi inte ens får göra numera, så håller systemet reda på vilka är kopplade till eleven och vad är det för någonting som vi ska skicka ut och vilka är det som ska få notifiering. Sedan kommer det som håller ihop med det jag sa i förmiddags. Vad är skillnaden mellan att använda människor jämfört med datorer? Samtycke för kommunikation med hemmet. Är man över 18 år så kan man bestämma att vårdnadshavarna inte ska få reda på allting. Och det här sköts idag, även om vi är en skola som är på tårna och försökt vara digitala, så har det varit ett papper som man fyller i som man ger till min administratör som heter Carola. Och sen så skannar hon in det och sen talar hon om för studiehandledare och rektor att den här eleven har lämnat samtycke och sen håller vi reda på det här. Det här går inte, vi kan inte hålla på det viset. Så det som händer i den här plattformen är elevhälsoteam eller rektor har rättighet att sätta i en bock på ett ställe och då håller systemet reda på. Är eleven över 18? Har ni försökt räkna ut det någon gång? Man sitter där född i mars 98. Får se, är den 18 eller inte? Systemet vet det. Har den lämnat samtycke eller inte? Systemet vet det. Och sen sköter den. Vem som får aviseringar och inte? Det här är arbetsmiljöfråga. Minska riskerna för att någon ska misslyckas. Det är till och med en facklig fråga. För jag frågar ombuden. Vill ni att man ska manuellt, analogt hålla reda på det här eller vill ni att systemet ska hålla reda på att du trycker på en knapp? Hur många tror ni har sagt manuellt, analogt? Exakt noll. Skyddade personuppgifter. Samma sak här. Vi samlar folk i aulan, visar ett ansikte och säger kom ihåg, den här personen har skyddade personuppgifter. Det här måste vi veta så vi det inte avslöjas för någon. Det håller inte. Vi har incidenter. För några veckor sedan kom det in en jättefin tant som var faster till en av eleverna och ville ledas dit. Och vem vill inte leda en gullig faster till en elev? Men det var inte sant. Det var annat som låg bakom. Och om man har tillgång till ett säkert system där kurator har kryssat i skyddade personuppgifter ser man snabbt i sin mobiltelefon att här är det något speciellt. Och vi kan inte bekräfta att en elev går på skolan överhuvudtaget för utomstående. Utan rutinen är, det här funkar inte, vi svarar inte på det här sättet. Ut ur skolan, ring in, jag kan ta ditt namn och så återkommer vi om eleven överhuvudtaget finns här och det är okej att träffa den. Arbetsmiljöfråga. Och sen det tydligaste exemplet, särskilda omständigheter. Skollagen, kapitel 15, 16 paragrafen. Frånvaro ska rapporteras hem till vårdnadshavarna senast i slutet av dagen om det inte finns särskilda omständigheter. Har ni system för att hantera särskilda omständigheter? Till exempel hedersrelaterat förtryck. Om en flicka inte kommer till skolan eller är sen till en lektion och vi aviserar hem och hon riskerar att slås ihjäl hemma för att man antar att hon har varit med en kille. Det är precis det lagstiftningen är till för. Det är inte att göra sitt jobb att kasta sig på luren och snabbt ringa hem och säga den och den är sen till lektionen. För det står i lagstiftningen inte i alla lägen. Eleven får inte ta skada. Manuellt och analogt är det arbetsmiljöproblem. För vi vet inte det senaste om alla elever överallt. Men när kuratorn har satt en bock där, då sköter systemet om vilka aviseringar som går hem. Och det som funkar kommer jag visa i en särskild skärmdump strax. Så ni får se hur det ser ut med särskilda omständigheter. Då går aviseringarna internt och vi bestämmer vad som går hem och inte. Prova det manuellt, analogt.
Och sen då det här. Det här är egentligen bara för att reta upp de andra. Vi har data, vi kan skicka det till andra, men hur många kan ta emot det? Det är som av färgfax. Det ser jättebra ut när jag skickar det. Och det här behöver vi snabbare komma vidare med. De enda papperna som finns på mitt skrivbord är från Polismyndigheten och Skolverket. Och vi måste börja docka ihop oss i olika delar. I övrigt tycker jag att mina sidor på Skolverket är jättekliv framåt. Så det ska man också ha beröm för. Så här ser sammanställningen ut av ärenden. Alla ärenden samlade här. Jag sa i förmiddags, det har gått över förväntan. Det beror på det här. Jag tror inte på system där man måste tvinga folk att använda det. Det här tillhandahölls till personalen. Utbildning givetvis om vad det är för något. Snarare information om utbildning. Och sen började det rassla in aviseringar och ärenden. Folk började använda det. För alternativet var sämre. Så ska system byggas. Alternativet ska vara sämre. När saker och ting är samlade här, då får man en bild av hur det ser ut för eleven. Går att filtrera och gruppera och så vidare. Och den här funktionen. Någon typ av dokumentation för samtal när ni har möten med eleven brukar finnas. Vi säger inte åtgärdsprogram för det är juridiskt dokument. Men någon sorts handlingsplan eller kanske bara blankt Word-dokument som man skriver i. Vad har sagts vid ett möte? Det brukar förekomma. De allra flesta jag pratar med har den arbetsrutinen att de går och hämtar ett gammalt dokument, sparar som, börjar ändra uppgifterna som de hämtar från andra system. Och sen så försöker de dokumentera då. Repeterar uppgifter väldigt många gånger. Sen sparar man det här under mina dokument någonstans. I bästa fall GDPR-säkrat, i de allra flesta fall inte. 1996 till 1998 gick jag gymnasiet. Så gammal är jag. Jag jobbade på kvällar och helger på en sportklubb, Mariehem sportklubb, med att koppla ihop en databas och Word så att den kunde skicka uppgifter till Word så att man slapp skriva om det. 2018, när jag gör samma sak i skolan, kallas jag innovativ. Den här lilla knappen gör att allt det gamla från ett ärende kommer in i en ny fas där du bara kompletterar med det som ni kommer överens om vid mötet. Vilka var där? Vad kom ni överens om? När ska det följas upp och vem ska följa upp det? Fyra saker. Och då frågar jag våra kommunombud, fackliga. Vill du att dina medlemmar ska sitta och spara som i Word, gå in i olika system, hitta personnummer och allt? Eller vill du att de klickar på en knapp och allt det de ska slippa skriva in automatiskt kommer in? Och PDF:en är klar. Har ni tryckt på tab i en tabell i Word någon gång? Så här, dokumenten far åt olika håll. Det där är ingenting folk ska hålla på med, för datat finns där. Tekniken har funnits i över två decennier. Genom att bara använda det kan vi underlätta jobbet på golvet. Vi samlar samtycke under samma sak med signerat och loggar. Och det som händer här är ju att när allting samlas, när lärare ser vad som har hänt, behörighetsstyrt givetvis, då känner man en viss trygghet. När den här tryggheten börjar få fäste, då förändras lärarnas administrativa och juridiska arbetssätt i grunden. Lärarna börjar, all personal, börjar bete sig annorlunda. De börjar skriva in saker som de inte gjorde tidigare. De skriver mer kortfattat för vi har satt en gräns för hur långt man får skriva. Och man får en viss proffsighet kopplat till det. När legitimationsreformen infördes 2011 av Jan Björklund minns jag en intervju där han sa lärarkåren ska bli lika proffsig som läkarkåren. Och det är många som skrattar, men poängen är det här. Läkare har oftast journaler att titta i. De tittar i någonting för att se, är den här patienten allergiker? Så jag till exempel inte ger läkemedel som kan göra att det blir sjukare. Vad har vi för journaler att slå i? Vad har vi för enhetlighet i skolan att titta i och se, hur har det sett ut tidigare? Är det samlat?
Vid överlämningar till exempel kan jag få ett dokument efter 3 månader. Senast fick jag ett. Tvärs över sidan stod det gillar djur. Det var enda överlämningen. Det var det enda jag visste om eleven som skulle börja på skolan. Det var ju tur att den gillar djur. Den skulle gå djurvård. Men fortfarande, det är inte det proffsiga som vi behöver få i form av överlämning. Verklig digitalisering ändrar beteende. Det vi vet är att vi har mer på gång som kommer att påverkas. Det här till exempel, mängder med uppgifter, mängder med information, sensorer. Olika typer av insatser i klassrummet som vi tänker koppla till vår plattform. Och det kommer olika inviter från olika håll att ingå i samarbeten. Vi är väldigt mån om att det här ska gå sakta framåt eftersom vi är på rätt väg. Men det är ändå intressant att veta vilka tankar det föder. Kostenheten till exempel, det är ett typexempel. Stor skärm i köket ska finnas. Där man som elev, först och främst, kan rapportera in om man tänker äta dagens måltid. Så man får en prognostisering på hur mycket ska vi tillaga. Och sen ska alla sjukanmälningar finnas där. I realtid ska det stå där, 100 elever sjukanmälda idag. Och det här görs enbart, det var föregående talare talade om det, om systemen pratar med varandra. Jag pratade om folktandvården i förmiddags. Låt det negativa göras av maskiner. Låt människor bygga relationer. Här är typexempel. Låt apparaten hålla reda på det här och påminna utan handpåläggning från lärarna. Arbetsmiljöfråga återigen. När det har blivit varningstecken och eleven inte har reagerat, då kan det gå till människor. Men om allt går till människor, då räcker inte människorna till. Utveckling av tjänster från andra aktörer. Det ringer med jämna mellanrum förlag som vill samarbeta kring digitala läromedel. Mitt budskap är kristallklart. Med de affärsmodeller som finns idag kommer jag aldrig någonsin gå med på någon storskalig satsning av digitala läromedel. Ska det göras en satsning hos oss, då ska det se ut så här. Och det har jag ritat själv, så ni får stå ut med. Jag hade 2 i bild. Annars hade jag bra betyg i allt annat. Så här ser det ut. Molnet. Är det det? Om man väljer extra anpassning, till exempel för en elev, och klickar på det där molnet, så kommer man in till någon sorts store. Där så kallade böckerna finns, men det är inte hela böcker jag vill ha. Det är till exempel endast kapitlet ekvationer som en elev behöver hjälp med. Det innebär att priserna faller radikalt. Någon 350 kronor per läsår ifall hela skolan väljer det, det kan man glömma. Här handlar det om 4, 5, 6 kronor för det där kapitlet till just den här eleven. Och när man har klickat och valt det kapitlet så är avisering till elev och vårdnadshavare en självklarhet. Elevens vårdnadshavare ska få veta att nu har läraren skaffat en extra anpassning till ett barn i form av ekvationer, årskurs 5 eller vad det nu kan vara. Logg görs i systemet under ärenden, extra anpassning. Och faktureringen sköts därigenom. Och det här är väldigt viktigt. Det här ska skötas inifrån systemet. Närmast kommande version av vår plattform innehåller bland annat det här. EHT-remisser och övriga. Och vi har mycket, mycket intressant funktionalitet på gång som har starkt stöd bland vår personal och fackliga när vi driver det. Det vi märker är följande. Det är huret som är huvudfrågan. Vi har jättemånga vadmyndigheter, har ni märkt det? Man vet vad som ska göras. Så fort man frågar hur, då blir det svårt. Prova får vi se och så kommer en annan myndighet säga ni gjorde fel, prova igen. Och ja, det där är inte riktigt bra. I mänskliga relationer kallar vi det där för trakasserier. Det där är inte så man stöttar mänsklig innovationskraft. Och återigen till det vi sa i förmiddags. Det är det här som är grunden. När beteendet förändras så kan vi uppnå till exempel arbetsmiljöförbättringar. Men vi har en grundläggande demokratifråga i det här. Och det är bra att staten tar ett ökat ansvar givetvis, men jag tror att alla kommuner, skolenheter och övriga behöver öka sin kompetens och även bli mer medveten kring de här frågorna. Återigen, tack så mycket.
Stort, stort tack för båda dina insatser idag. Har vi några frågor? Bergman, det har vi. Yes. Börje, har vi någon mikrofon? Hej, jag tycker det är fantastiskt det som ni har gjort. Och känner mig nästan lite taskig att fråga så här. Men vi har pratat om standardisering här. Om andra leverantörer skulle ta fram samma typ av system. Har ni orkat tänka någonting på standardisering så att det här kan göras av andra leverantörer eller spridas på något sätt? Mm. Sambruk var ju här och pratade innan, och det är ju den leverantör som vi samarbetar med för att andra ska kunna ta del av det här till absolut minimal kostnad. Det är nummer ett. Nummer två är ju att standarder är ju inte ett problem när du har en bra produkt. Då ändrar vi ju från att läsa från någonting till enligt standarden. Det är ju, vårt problem är ju inte arkitektur och system i början. Vårt problem är att nere på golvet hos lärarna är det problem att använda systemen. Antingen är de för dåliga, eller så är arbetsmiljön så dålig att man inte har ork i det och så vidare. Här har vi något som lärare uppenbarligen använder utan motstånd som har varit kring mycket annat. Där bakom kan vi hålla på med vad vi vill. Rikta information hit eller dit. Den dag staten säger här finns all data, då riktar vi oss dit. Men det är finliret är hur klarar du av att göra det här i verkstaden på golvet? Och det är där vi har liksom ett bra exempel. Någon mer fråga till Peyman eller någon allmän fråga som man vill passa på att ställa så här? Nej, då tycker jag vi ger en till applåd för dagens dubbel.